Nu är hemma efter skolan. Ja, vad ska jag göra nu då? Jo, jag ska faktiskt ta tåget till Stockholm. Samtidigt imorgon, nästa dag, på onsdag, ska jag flyga till Norge. Och ska jag möta mitt norskt folk. Och sen ska jag åka ner till Barcelona. Och varför åker jag till Barcelona för? Jo, jag har en tävling i Europa Cup. Och den börjar på torsdag. Och det är tisdag idag, så be nice. I know it all too well. Got another new day, still I'm feeling misplaced. I keep going down, down, down. Ja, där är du ju. Är du taggad? Fett taggad. Nice. Ja, nu är vi i Stockholm då. Melke ska nu till Saltsjöbaden. Och sen ska vi mötas upp imorgon på Arlanda. Vi ses då. Yes. Ja, hejdå. Hejdå. Nu ska jag käka glass faktiskt. När jag kör klart min glass, nu ska jag faktiskt gå och packa lite. Jag har packat här jättefint som ni ser. Väldigt organiserat, fast nu ska jag slänga in den i min resväska här. Så det är riktigt nice faktiskt. Ja, glass är jättegod förresten. Och vi ses imorgon. God morgon vloggen. Det är onsdag idag och tidigt i morgonen. Klockan är 4:30. Ja, 4:30. Och nu ska vi gå till åka till flygplatsen. Nu är vi på plats på Arlanda flygplats. Det är tidigt på morgonen. Vi ska börja dagen med varsin ginger shot här. Flyget ska gå 7. Det blir nice. Ja. Nu ska vi skaka igång de här. Har du fastarkat? Ja, nu sitter vi här på Arlanda och ska flyga till Gardermoe. Albert här försökte köra ett litet spel, men det fungerade inte på en stor skärm där borta. Vi kör skikross nu, filma det här. Kör lite till, jag kör skikross. Nu är vi på plats i Oslo. Jävligt kallt här också.
Nu ska vi möta upp med andra norska folket och sen ska vi åka till Barcelona. Have a pleasant stay here in Oslo or at your final destination. Thank you and goodbye. Nu sitter vi och väntar vårt flyg här. Vi har mötts upp med Emil och Balder här. Ni känner igen dem från de förra vloggarna. Är du taggad på Barcelona eller? Självklart. Nice. Det blir en kämpereise. Gött. Ja, vi ska vänta på flyget och sen... Nu åker vi skateboard då här i klubben. Vi ska fixa lite grejer med båtarna. Så fraktar dem till nästa ställe där tävlingen är. Så det blir nice. Aj då. Wow. Reaction då. Yes. Brum. Ja, nu sitter vi i bussen här. Jag lär mig norska här. Jag snackar norsk. Ja. Och jag heter Albert. Och jag heter Albert. Ja. Vad gör du där inne? Va? Vad gör du? Jag är låst inne på helvete. Nej, men... Vad fan? Går du ut? Nej, jag kommer fan. Han är från sin sekund. Emil, jag letar dig! Där är det tight circle på någon. Hej och välkommen till mitt rum. Ja, som ni ser här, man börjar komma in här så har vi lite kök här. Det finns ingen stekpanna eller kastruller så det går inte att använda köket, men det är nice. Här har vi också lite area där vi måste lägga grejer. Det är nice. Och sen har vi en liten gång här, väldigt smal. Och först här har vi en toalett. Den ser ut sådär. Sedan vidare hallen här. Så har vi några garderober på vägen. Så här. Här har märkt sina grejer. Härifrån. Och sen här kommer vi in i vårt sovrum. Här sover jag då. Märke sover där uppe. Och här är den vårt... Nej, det gjorde inte alls. Och här är vårt skrivbord. Och här är det gotteri. Åh, oh, gud. Ge mig en då. Jag också har. Ja, i alla fall. Ja, tack så mycket. Hej, sisters! Jag är lite usikker på det. Normal. Men gutte... Transition. Nej, vad fan. Okej, Gustav, nu ska vi avsluta vloggen. Ja, det var inte riktigt här idag.
Ja. Lite tidigt, gick upp väldigt tidigt, men ja. Nu i alla fall, ja. Vi ska ju lägga snart. Så, ja. Peace out. Like and subscribe. Hej då.